Kim, jag har en present till dig. Ja. Åh, får jag rosor ja, som inte... Ja, och sådana här present till dig, Lena. Ja, jag vill ha. Det är dina vänner. Nej! Vad dumt! Har du dödat mig? Jättedum är du. Här har du skinner från nu. Nej! Vet du, Lena, jag tycker att vi går upp och fortsätter här. Kom. Jag har en ledsen skinnbit i min rygg. Så den är ledsen. Ja, den är ledsen. Jag fattar ingenting vad som händer nu. Det var det roligaste jag haft på Minecraft på länge. Ja, herregud, ja.